Här kan man se tydligt. Jag har nu valt kanske 12 sorters äpplen där i lagerna. En staka blir ju ständigt gröna, men de flesta har 3 nyanser. Jag hoppas det syns. En helt ljus, en övergång och en mörkröd sen. Och när det har gått 2 veckor så blir alla de som är så här flammiga, det vill säga 80% av äpplena, de blir röda. Och mörkare röda och rödare än rödast. Så därför är det så svårt att veta om 2 veckor fram hur kommer det bli. För vissa sorter är faktiskt nya. Vissa sorter jag tror har jag aldrig sett för. Har aldrig jobbat med för. Så de här vet jag. De har jobbat med i alla år. Men det finns många sorter som är splitt nya. Jag räknar ändå med att de blir röda för att slippa bli besviken. Men där ligger liksom tricket. Och vi har ju mycket nyanser att välja på i början. Just med övergångsnyanserna och så. Man kan sy ihop bilden med lite hårdare kontraster och lite mjukare och så. Så det är många, många möjligheter i början och det är det som gör oss så himla roligt.